Vi människor går här uppe. Och de flesta av oss har tappat kontakten med alla de som bor där nere. Vittra, vättar, småfolk. Vittra, det var de som ägde jorden allra först. Jag är med från första skapelsen. De underjordiska kan vara farliga för människor, men de kan också hjälpa människor om man behandlar dem på rätt sätt. Anna lever mitt ibland dem. Idag möter vi henne för att möta de små som styr över tingen. Det är tidig morgon någonstans i de jämtländska skogarna. Vi är på väg upp mot en fäbodvall här där Anna här borta är hela somrarna och lever sida vid sida med vätter. Det ska hon få berätta om en liten stund. De underjordiska lever nära människorna, ofta under något hus nära gården, till exempel under stallet. De lever ett liv ungefär som människor gör, med samma dagliga bestyr. Firar bröllop, får barn, firar högtider. Skillnaden mellan tomten och de underjordiska är att tomten är ett ensamt manligt väsen. Men de underjordiska lever i kollektiv och det finns både manliga och kvinnliga. Anna Svensson, hon som idag ska visa oss de underjordiskas liv uppe vid fjällets fäbodar. Hon bor om vintrarna, egentligen nere i Klövsjöby i Jämtland. För om de mörka månaderna så är det där korna står. Det är egentligen bara om somrarna man far upp till fäbodarna. Och där uppe kommer de nära, de som sägs bo där uppe, de underjordiska. Och visst finns de på olika sätt i hela vårt land. I söder säger man vette. På Gotland, disma under jordi. Norröver säger man för det mesta vittra, men uttalen varierar. Och här, på ett av de ställen där de små lever som allra starkast, bland jämtländska fäbodar, kallar Anna dem för vetter. Lite snö är det med. Det är tredje gången i hela mitt liv som vi är uppe vintertid här. Känns lite konstigt, Järn. Men vätter, de är här året runt i varje fall. Ja, det förmodar jag att de är. De är pass i huset. Någon måste ju göra det. Har de koll på oss nu? Vet de att vi är här? Liksom? Ja, de säkert. De har nog känt på sig flera dagar att vi skulle komma. De brukar ha sina förvarningar. Hej, Körn. Vad sa du? Hej, Körn. Hej, Körn. Det är stället det. Ja. -8 bara. Ja, det är ju strålande. Med tanke på att vi hade och haft nu 30 grader i ett tag så är det ju ganska skönt ändå. Om somrarna är fäbodvallen grön, klädd i isranunkel och fjällviol. I Annas släkt har man tagit djuren på vall i många generationer. Nu, om vintern, ystar Anna sin ost ner i byn. Men om somrarna gör man allt det, tar hand om mjölk och löpe, ystar ost, tjänar smör där uppe på vallen. Och vill man klara livet här uppe, då gäller det, som det alltid har gjort, att hålla sig väl med de underjordiska.
Vittra och Vättar, de ser sig själva som ägare av all mark egentligen. De är de verkliga urfäderna som bor här på jorden. Så att man måste respektera dem. Och därför ska man naturligtvis alltid vara försiktig i naturen. Om man bor i Norrland eller söderut. Man ska inte störa de underjordiska, för då kan de bli till besvär eller till och med farliga för människor. Det finns en berättelse om en bonde som hade byggt sitt stall över de underjordiskas matsalsbord. Och han hade väldigt mycket besvär med det här stallet. Hästen var orolig, grejer flyttade på sig, det var ofta oordning. Och han kunde inte förstå vad det var. Men så en dag så kom det upp en liten gubbe till honom och så sa gubben att du har ju byggt ditt stall precis så att din häst pissar ner på vårt bord. Vi kan inte ha det så här längre, du får flytta stallet. Och när han gjorde det, då upphörde alla de här oroligheterna och det blev lugnt på gården. De små här verkar inte göra stora, våldsamma saker. De mer narras lite, ställer till förtret, menar Anna. Som den gången de helt utan att fråga lånade diskbaljan. Ja, om du stannar till henne så... Ja. Där uppe på skåpet. Ja. Där hade vi en diskbalja ståendes. Alltid. Och när helt plötsligt ni kom hit så var hon borta. Ja. Så vi var ju upp flera gånger och letade. Och den fanns inte. Då kom jag att tänka på att det är någon äldre som har sagt till mig att... Om du säger att när ni har använt... Välja klart, så ställ tillbaka den ni tog, så är det okej. Okay. Och nästa gång jag kom upp så stod vargen där. Precis när vi kom in. Men det är ju det handlar om. Det är ju liksom att vara trevlig med dem. Lika som det är de trevliga med oss. Men småbus är de ju. Det är en människa som är ensam på en fäbodvall. Hon behöver ju känna trygghet och få hjälp från olika håll. Och då kan Vittra hjälpa till. Till exempel om korna springer bort så kan Vittra hämta dem och ta dem till människornas hus igen. De är hjälpsamma och snälla om man är snäll mot dem. Hur har du gjort att slänga på dem? Lägg dem på högst ner. När man har vuxit upp så har man... Man har lärt sig att de finns och att man ska respektera dem. Det är en del av vardagen bara. De bara finns där. Det är ungefär som hunden och katta. Det är en vardaglig sak egentligen. Ungefär samma regler, samma förhållningssätt som gäller för de små här verkar gälla för liknande små Vättar, Vittra, Smaan de Jordi på andra platser i Sverige. De var alla här före människan. Jorden är deras och vi ska visa dem rätt sorts respekt, annars så straffas vi. På många platser har dock de smås betydelse klingat av, men inte här och inte över stora delar av det område som vi söderbor lite slarvigt kallar för Norrland. Det område där man oftast kallar de små för Vittra. De som ger oss sitt, de är ungefär 30-40 centimeter hög. Och sen är de ungefär, ja, de är ju som, de ser ut som vanliga människor, det är bara att de är mindre. Och sen har de väl i våra ögon idag sett då, lite mer ålderdomligt klädda, eller vad man ska säga. De som ger oss sitt har burit grå byxor, nästan inte lapptusser men något liknande i skoväg. Och sen en typ, ja, jag vet inte vad det heter, men det är som en tunika eller någonting som är ihopdragen med bälte. Lite grann som man föreställer sig en tomte eller... Men annars så är de väl som du och jag, fast betydligt mindre. Det gäller för människan som är till exempel på fäboden att sköta sig på det sättet att man kommer ihåg att de finns där nere.
att människan är inte det viktigaste djur, utan det viktigaste varelsen i naturen, utan det finns andra krafter. Att inte drabbas av hybris, som grekerna sa, alltså det stora övermodet, det straffar sig alltid. Och det straffar sig inte bara i Grekland då, utan det straffar sig också på en fäbod egentligen. Faktum är ju att det ger oss sitt, det vet jag. Och det kan som sagt ingen ta ifrån mig. Och sen vad andra tror och tycker, det är liksom upp till dem. Men det är väl ändå att man vill ha en förklaring kanske. Varför? Man vill ha koll. Människan är ju väldigt beroende av att ha koll på allting som händer kring. Jag tror inte man ska ha det. Man ska inte förstå allt. Det finns en dimension som vi inte riktigt ska ha koll på. Så lämnar vi vallen. Om sommaren kommer Anna att återvända hit för att stanna i månader. För att på sitt eget sätt leva sida vid sida med de små. Synliga för henne, osynliga för nästan alla andra.